Men tjena Johnny. Tjena Ludvig. Jag tycker mig se, har vi på något sätt samma t-shirt på oss idag? För jag tänkte någonstans, ska jag sätta på mig min basic t-shirt? Eller ska jag sätta på mig min don't be basic t-shirt? Ja, du fick till den. Det, ja. Vi ser nästan ut som tvillingar idag. Ja, det är härligt. Ja. Men vad kul, vad är det vi ska prata om idag? Idag tänkte jag att vi ska snacka lite om Prodeploy, som är en tjänst som inte många vet så mycket om, speciellt när det gäller inom distributionsvärlden. Okej, men då börjar väl vi med första frågan. Vad är Prodeploy? Vad är Prodeploy? Jättebra första fråga. Det är lite där vi börjar med. Liksom. Okej, så vad är Prodeploy? Prodeploy är ju dens egna installationstjänst där man då får hjälp med hela installationsprocessen ute hos kund. I Prodeploy så ingår det en kontakt i modell, och det är en person som hjälper till med hela projektet. Allt ifrån att börja med själva specen till hur och när och vart det ska installeras. Det som händer sen är att kunden då, eller OF, eller i det här fallet är den person, slutanvändaren, laddar upp sin image uppe på våran samlingsportal som heter TechDirect. Och där läggs själva imagen upp. Och sen i våra fabriker på Tillbud så laddar man på dem på klienterna. Så åker man ut till själva kunden då, själva sajten. Och där är det bara plug and play, in, fixa, se till att allting funkar. Man ser att mjukvaran funkar, att hårdvaran funkar som den ska, inga problem. Det man gör sen det är att man tar med sig allt skräp. Ludde, vet du hur mycket skräp det blir på, säg, 30 olika datorer? Ja, men jag kan tänka mig att ja, men tänk bara att du går och köper ett bord på IKEA exempelvis. Det är ju sjukt mycket emballage. Sen får man en kontakt från Dells sida som ser till att alla system är där och att allting funkar. Man har en check, så att säga. Okej. Och vilka av våra OF-kunder tror du skulle liksom behöva nyttja det här? Det är ju en bra fråga, återigen. Från mitt perspektiv så är det egentligen alla OF kan utnyttja tjänsten för att slippa lägga egna resurser på att åka ut och deploya åt de här kunderna. Det kan också passa rena säljbolag som är väldigt duktiga på att sälja men kanske inte har samma kompetens eller resurser att faktiskt vara ute och hålla på med det tekniska. Då är det bara att addera Prodeploy så ser man till att det löser det och att det blir professionellt gjort och att allting kommer funka. Det är en säkerhet för kunden, så att säga. Så egentligen ska man ta med sig något från allt jag har sagt till, så är det addera Prodeploy. Istället för att lägga tid på installation så kan ni lägga tid på innovation. Okej, det låter logiskt. Och hur funkar det rent praktiskt? Hur ser de olika stegen ut? Alltså, hela processen i sig är ju med att har man ett klientprojekt som man känner att här behöver vi stöttning på, här behöver vi professionell hjälp. Det man gör då det är egentligen att man kontaktar er på Techdata som sen då samlar in den information som behövs och tar kontakt med oss på Dell då. Och vi tittar på själva projektet, ger en offert till Techdata som sen då delar med den med återförsäljaren. Okej. Förresten, hur ser era kontaktvägar ut? Ja, för de återförsäljare som redan är kunder hos Techdata idag och har en inlogg till vår hemsida så kan man bara scrolla ner längst ner på startsidan. Så finns det en liten banner där det står aktuella Dell-kampanjer. Då kommer man till en samlingssida där man ser alla hårdvarukampanjer vi har men även information om Dell support och servicetjänster. Känner man så kan man självklart bara mejla oss på sälj.pc@techdata.com. Så kan man höra av sig den vägen också, så kan vi berätta mer. Så att, det är väl den vägen då. Ja, men det är fantastiskt egentligen. Jag tänkte att jag vill gärna slå ett slag för Don't Be Basic-kampanjen. Vi har ju kört en kampanj här senaste halvåret som är helt fantastisk. Som är ju, den är fokuserad på sociala medier där man då kan få en sån här cool t-shirt, ladda upp en bild på LinkedIn. Där man gör något galet, addera sitt bolag, sina taggar. Det är hur roligt som helst. Man kan följa hela kampanjen på LinkedIn. Don't Be Basic heter. Och är det så att man vill vara med, vilket jag hoppas att ni alla vill, självklart, så är det bara att kontakta Ludvig så ser vi till att skicka en sån här cool t-shirt till er.
Det fixar vi, det fixar vi. Och tack Johnny för att du tog dig tid idag och gav klarhet i ProDeploy. Alltså jag tror förhoppningsvis så kommer vi se mer och mer av den här tjänsten. Jag tror att vi har väckt någon form av intresse också hos de som lyssnar på det här. Att prova på det här. Och jag tror vi kommer se mer av det i framtiden. Det hoppas jag verkligen. Och som sagt, är det någonting, har ni några frågor kring det här så kan ni kontakta mig direkt eller till Ludvig eller till någon av killarna i teamet. Tack för att jag fick komma förresten. Ja. Tack själv. Ha det bra.